Hello beautiful people, welcome to my channel. Pagkatapos namin mag-grocery sa Maxi, ayan galing si Sven Erik sa Burger King. Bumili siya nito. Vad är det som du har köpt till oss? Jag köpte det fiskbär till min far. Ja. Och jag köpte den där Korean gochujang. Aha, Korean gochujang, yung nandoon. Yung ano ya, yung hamburger na yun ang binili niya. Milkshake, strawberry. Ja. Strawberry Milk, ja. Koles. Jag tror det där är koleslaw eller det där är det efterrätten. Ja. Och sen vad är det mer? Jag tror allt fiskbär. Fiskburgeri daw at saka och wraps yung wraps at saka yung ano, ayan. Okay guys, yeah. Fisking. Och ja, lava-cake, det var det. Aha, lava-cake. Vilken av dem som är lava-cake? Jag tror det är kanske den eller det är den som är där är som en lava-cake. Okej. Lava-cake is like, vad heter kladdkaka på engelska? Aha, ja. Jag tror det heter oatcake, men det låter hemskt tycker jag. Ja. Så, ja. Okej, thank you for watching. Bye bye.